Drugge vet vi, tar ofta hand om fasta situationer, men det är Lassiter som har tagit en sats för skott också. Nej, det blir inte det. Det blir istället det där. Drugge hänger upp 1-0 i krysset. Om det var en av de klaraste frisparkarna för någon minut sedan i mittplan, då är det där ett av de snyggaste målen i det där målet under året. Ja, det var verkligen en helt okej frispark. Skulle inte gjort det bättre själv. Självklarheten, den som trodde att han skulle släppa den här till Lassiter. Och det är också ett sätt att ta ansvar. Vi pratade om Drugge i förmatchen som den viktiga motorn i laget. Så glömde jag faktiskt att nämna att han desto mer är väldigt farlig på fasta. Inte bara hans fin hörner också, utan på frispark. Det var riktigt läcker. Här är Altmark Vanneryd. Här är Lassiter som lägger bollen till rätta. Och bäddar för 2-0 genom Subi. Ja, det är lite tursamt såklart att den går fram till Shubi, men likväl påpassligt uppfattat av honom och ett enkelt avslut, vill säga smart avslut. Jag tycker Vanneryd ska berömma också för den här lite något långsamma förvisso, men ändå starka vändningen. Lassiter tar egentligen för lång tid på sig här, tycker jag, och kanske ska vara borta, men ser också bra stöter in i Shubi. Upprinnelsen är också lite slarvigt av Husqvarna som faktiskt i ett uppspelsläge blir av med bollen. Och betala, eller omställningsläge ska vi säga, för det var det var. Därför blir av med spelare högt upp på banan också. Hansson, bra skarv. Här kan replik komma, Bernholtz i mål. Husqvarna är med igen på riktigt när Filip Bernholtz i 62 sätter reduceringen. Ja, det har visat sig vara ett bra byte. Han har deltagit bra offensivt tycker jag. Kommer in på ett sätt än Abdullahi gjorde. Det är dessutom, visst det är när här, går de ju bort sig guys försvaret. Eliasson viftar med handen och inte riktigt med på den här skarven.